Hej och välkomna till den här genomgången om vad en kultur är, anpassad framförallt för religionskunskap 1, men går även att använda i till exempel samhällskunskap och historia. När du tänker på begreppet svensk kultur så kan du tänka på en rad olika saker. En del tänker på den svenska naturen, andra tänker på dalahästen som en symbol för svensk kultur, andra tänker på den svenska flaggan och den svenska historien. Andra tänker på vikingar som en symbol för svensk kultur. Och några tänker på mat. Så att vad du lägger i begreppet svensk kultur är väldigt olika. Men det finns ändå någonting som vi kan kalla för svensk kultur. Men vad är då en kultur för någonting? Jo, i det här sammanhanget så brukar jag använda mig av ett citat från en religionsbok som heter Mosaik. Och där skriver man att kultur är gemensamma föreställningar, normer och beteende som finns hos en grupp människor eller i ett samhälle. Det vill säga, det som är en kultur, det är de gemensamma föreställningarna, normerna och beteenden som finns hos en grupp. Så pratar jag om svensk kultur, jo, då är det de föreställningar, de normer och de beteenden som finns i det svenska samhället. Det betyder inte med nödvändighet att alla som bor inom de svenska gränserna har exakt samma föreställningar, normer och beteende. Men det finns någon form av gemensam identitet och gemensam kultur. Och då är det så här som den här beskrivningen förklarar, att det behöver inte bara vara i ett land, utan det kan vara en kultur som finns hos en grupp människor. Det kan vara en arbetsplatskultur till exempel. Den kultur som finns på en arbetsplats. Eller det kan vara den kultur som finns i en viss stadsdel. Kan det finnas en gemensam kultur. Så att det finns i ett land väldigt många olika kulturer beroende på sammanhang. Men jag ska nu gå igenom de här tre begreppen, föreställningar, normer och beteende, för att försöka förklara vad en kultur kan bestå av. Och vi börjar då med föreställningar. Vad är föreställningar för någonting? Jo, föreställningar, det är de idéer som finns i ett samhälle. Och när jag säger idéer så är det ju någonting ganska abstrakt. Det är ingenting som direkt går att ta på eller se om man betraktar en kultur. Alltså, det går inte att identifiera tydligt så här att det här är de föreställningar, de idéer som finns i ett samhälle. Men det kan handla om en sån sak som människosyn. Det vill säga, hur ser vi på människor? Ser vi dem i första hand som individer som ska förverkliga sina egna liv, eller ser man människorna som en del i ett kollektiv, som en del i en familj? Där kan det skilja sig åt mellan olika kulturer hur man ser på människor. De religiösa föreställningar som finns i ett samhälle är väldigt tydligt kopplat till kulturen. Det vill säga, hur ser vi på religion? Ska religionen vara en privatsak som ska skötas i hemmet, eller är religionen en del av det offentliga? Där skiljer sig också åt mellan olika kulturer. Och det beror ju på att det finns olika föreställningar i olika kulturer. Det är också den världsbild som finns i ett samhälle. Det är också en del av föreställningarna. Så man kan säga då att föreställningar, det är de abstrakta idéer som är gemensamma för en grupp människor eller för ett samhälle. Det andra begreppet är normer. Och vad är då normer? Jo, normer är de oskrivna regler som finns för att man ska uppföra sig och för vad som är normalt i en kultur. Och det är återigen där att normer är någonting ganska abstrakt. Det är någonting som inte finns nedskrivet i en regelbok, utan normerna är någonting, det är alltså de oskrivna regler som finns. Och det kan till exempel vara sådana uppfattningar vad som är rätt eller fel i ett samhälle. Vad som är rätt handlande och vad som är fel handlande, det är typiskt för normer, vad man får och vad man inte får göra. Det kan också vara sådana saker som vad som uppfattas som vackert och fult. Det vill säga, vissa saker uppfattas i en kultur som typiskt bra och vackra saker, medan andra saker uppfattas som fult och oestetiskt. Och det är också typexempel på normer. Och de här normerna, de kan ju vara både medvetna och ganska uttalade. De kan också vara omedvetna, någonting som bara finns med, som vi liksom tänker per automatik. Och de normer som finns i ett samhälle styr också de beteende som finns. För att beteende, det är det vi gör. Alltså den praktik som vi omsätter föreställningar och normer i. Och det här är då handlingar som vi i princip gör varje dag, ofta omedvetet. Men de bygger på de normer som finns i kulturen. Och till exempel det är hur vi rör oss i förhållande till varandra i det offentliga rummet. Och man brukar ta som ett exempel, i Sverige så har vi ett väldigt speciellt sätt att köa.
Det vill säga man ställer sig på ett led och man tränger sig inte före. Det finns inte i alla kulturer. Det här hur vi rör oss ifrån, att man liksom ställer sig på ett led och väntar på sin tur. Hur vi beter oss i det offentliga sammanhanget, i det offentliga rummet. Det vill säga hur vi sätter oss på buss när vi kommer till en buss. Hur vi står på busshållplatsen när vi väntar på bussen. Det är också ett typexempel då på ett beteende som är kopplat till den kultur som vi lever i. Och om vi ska försöka sammanfatta på det här, så är de gemensamma föreställningarna, alltså de idéer, den världsbild som finns i ett samhälle, är det som leder, som gör att vi har vissa normer, vissa oskrivna regler för hur vi ska bete oss i samhället. Och det här sammantaget är det som utgör det som vi kallar för en kultur. Och i den svenska kulturen då, så finns det vissa föreställningar, normer och beteenden som är gemensamt. Och ska man titta på och jämföra olika kulturer, om man till exempel reser utomlands, om man reser till ett annat land med en väldigt annorlunda kultur, så kan man se att där beter man sig i det offentliga rummet. Man hälsar på varandra på ett annat sätt. Man rör sig på bussen, på busshållplatsen på ett annat sätt än vad man gör i Sverige. Och det beror just på att det finns andra normer, andra föreställningar i de olika kulturerna. Men det är det här någonstans som utgör det som vi kallar kultur i det här sammanhanget. Det vill säga de gemensamma föreställningarna, normerna och beteendena som finns i ett samhälle.